Välkomna hit till Ekots lördagsintervju och speciellt välkommen kommunikationsminister Ines Uusmann. Tack så mycket. Är det viktigt att fastställa vem som är ansvarig för Estonia-katastrofen? Ja, det viktigaste är ju att utreda orsakerna till katastrofen. Det är viktigt så att man kan minimera riskerna för att det ska hända igen, någonting sånt här. Och i det så ligger ju denna frågan om vem också naturligtvis. Men haverikommissionen är ju inte en myndighet som anklagar eller har den rollen. Så om kommissionen inte kommer fram till vem som är ansvarig och skyldig så gör det inte så mycket, menar du? Jag tror att väldigt många människor är intresserade av att veta vem som är skyldig i form av hur kunde det hända? Och det är självklart så att om man resonerar kring om det hängde ihop med hur båten var konstruerad eller om det var vädret som gjorde det, så kommer man ju in naturligtvis då på ansvarsfrågorna. Men jag menar att man skulle ha en att det här skulle följas sen av en åklagar eller rättegång eller någonting. Det är inte det som är haverikommissionens uppgift, utan det är att utreda skälen och orsakerna. Det kan bli så att i ett senare skede kommer man fram till ett antal skyldiga som kan ställas till svars också. Ja, men man får komma ihåg att haverikommissionen är inte tillsatt för att utreda brott. Men det kan bli så i ett senare skede. Ja, svenska staten eller finska eller estniska staten har ju inte någonting idag som talar för att man ska bedriva en process. Men vi vet ju att det finns andra som är intresserade av att göra det. Men de tre staterna har ju inga sådana ambitioner. Menar du att det är tillfredsställande med en rapport där man inte direkt kan dra några slutsatser om vem som är ansvarig och vem som ska då ställas till svars? Jag vill inte kommentera vad som kommer att stå i haverikommissionen, för det vet jag ju faktiskt inte ännu. Men det har ju verkat som det skulle bli så här som vi säger, att man har inga som direkt pekas ut. Ja, vad som har verkat, det tycker jag är lite osäkert. Jag föredrar nog att vänta till dess att haverikommissionen faktiskt har redovisat sin rapport faktiskt. Men slutsatsen måste bli att det är fullt möjligt att göra en sån här rapport utan att peka ut några skyldiga. Det har ju varit så i olika haverikommissioner efter flygolyckor, efter stora tågolyckor, där man har konstaterat att det berodde på tekniska fel och sådana saker. Och det har också ibland lett till att man har haft rättegångar. Hur det kommer att se ut nu, det är för tidigt att svara på. Tycker du att det skulle vara viktigt? Det är det som är frågan. Är det nödvändigt att komma fram till vems skuld var detta? Jag tycker att det är viktigt av någon slags etisk-moraliska skäl att få veta vem och varför. Och jag menar, det hänger så väldigt mycket ihop, vem och varför i det här fallet. Men det är inte samma sak som att man på det sättet kan döma någon i form av skadestånd eller någonting sånt. Den senaste tiden så har ju kommit fram uppgifter från haverikommissionens arbete som visar att en av de tekniska experterna där skrivit brev till det tyska varv som har byggt Estonia. Och i de breven så har han då skrivit att varvet inte kommer att pekas ut som ansvarigt för tekniska brister, att kommissionen är angelägen om att komma överens med varvet om vilka slutsatser man drar. Hur reagerar du på de uppgifterna? Vad jag har förstått så kan uppenbarligen de här uppgifterna tolkas på olika sätt, och den svenska ordföranden Olof Forsberg har så vitt jag vet inte på något sätt låter sig påverkas utav någonting sånt. Jag har förtroende för haverikommissionen och räknar med att när vi väl får se hela den rapporten så kommer alla de här farhågorna att kunna rättas ut. Man får intrycket, det är lätt att få intrycket att kommissionen försöker skydda inblandade parter i detta. Jag tror att det är oerhört väsentligt att vi får läsa kommissionens rapport innan vi recenserar rapporten.
Men håller du med om det här intrycket? Är det bra? Är det skadade kommissionens trovärdighet? Det som har varit problemet med kommissionen, det är ju att det har dragit ut på tiden. Och det ger ju utrymme för spekulationer. Och det tycker jag har varit olyckligt. Hur lång tid borde det ha tagit, tycker du? Ja, i och för sig är det svårt att säga, därför att det här är en oerhört komplicerad olycka. Men från början så hade man ju trott. Åtminstone hade jag trott med de uppgifter som jag fick att det skulle gått på 1,5 år eller någonting sånt. Och det har så ju 2,5 år, det är alldeles för mycket? Jag tycker att det är mycket. Vem är ansvarig för det då? Ja, det hänger ju ihop med att det är 3 länder som är tillsammans har det här ansvaret. Och nu när man ser i backspegeln så hade det kanske varit mera praktiskt, mera rejält med att ett land hade haft huvudansvaret. Det har varit i så fall. Ja, snälla du, det kan jag faktiskt inte ta ställning till, därför att jag kom ju in i den här processen när alltihopa var på gång. Jag bara konstaterar nu i efterhand att det hade nog varit enklare att hantera det om ett av de 3 länderna hade haft ansvaret. Kan det bli så att det krävs en ny kommission för att granska den här kommissionen? Ja, det är svårt att säga. Det finns ju de som ställer sådana krav. Men det är klart, vi har å andra sidan inte några större positiva erfarenheter av andra kommissioner som har granskats. Så jag tänker på Palmekommission och sådär. Mm. Det är inte säkert att det skulle ge så mycket. Men en ny kommission från ett enda land som gör det som den första kommissionen inte har gjort? Men återigen så tycker jag det är viktigt att först få läsa rapporten från haverikommissionen innan man varken gör några utfästelser eller gör några andra uttalanden om det. Du andades tvivel här mot det lyckliga att det är 3 länder som samarbetar i kommissionen. Är det så att de har olika nationella intressen, de här länderna, att ta hänsyn till som kan påverka kommissionens arbete och slutsatser? Jag tror att det har varit ett gemensamt intresse att komma fram till någonting som är bra och som är rättvist och som är neutralt och objektivt och alltihopa det här. Men det är ju också så att det är språkproblem, vi har ju olika erfarenheter och sådana saker. Vi har ju i andra sammanhang haft diskussioner om att om man har ett land och så biträder de andra länderna. Det här är någonting som också diskuteras inför framtida kommissioner, att man mer ska gå på kuststaten och inte på flaggstaten när det gäller den här typen av olyckor. Och det kanske är någonting. Ligger det någonting i uppgifter om att esterna inte är intresserade av att den estniska besättningen skulle ha skuld för olyckan? Den svenska regeringen kanske inte är intresserad av att det svenska sjöfartsverket skulle göras ansvarig för kontrollen. Den finska regeringen kanske inte är intresserad av att Finland skulle kritiseras som organiserade räddningsarbetet. Att det finns sådana hänsyn som påverkar resultatet. Jag har inga som helst belägg för någonting sånt. Men jag vill återigen säga att jag tycker att det är viktigt faktiskt att läsa rapporten innan man diskuterar innehållet i den. Så med den information du har så är det inte på det sättet? Jag har inga som helst belägg för det. Du kan dementera det direkt? Ja, med den information jag har, ja. Regeringen har ju ändrat sig vid några tillfällen när det gäller Estonia. Först var reaktionen att Estonia skulle bärgas, sen skulle hon inte bärgas. Sen skulle Estonia övertäckas och nu så är övertäckningen avbruten. Varför har det blivit på det här sättet? Ja, jag tror att det hänger ihop med att det här är en så stor ofattbar katastrof. Man får ju komma ihåg stämningsläget som var precis efter olyckan och egentligen hela hösten 94. Och man kan efteråt också säga att man borde ha varit mera kylig i sin analys dagarna precis efter olyckan och sådär. Men som sagt, jag tror att hela nationen och hela Skandinavien var så chockade efter det. Så det som sades då, det byggde oerhört mycket på känslor. Är det något fel att det byggde på känslor? Jag menar, kan det vara så att det var en riktig slutsats att dra, en slutsats byggd på känslor?
Jag tror att jag menar väldigt många av politiska beslut bygger och ska bygga på känslor, visst är det så. Men i det här fallet så behövde man ju kombinera ihop, kan man säga, känslor och förnuft. Och det var ju det som hände, det var ju det som vi försökte att göra under hela det här arbetet hösten 94. Finns det något som du kan se att ni borde ha gjort på ett annat sätt? Det finns säkert mycket som kunde gjorts annorlunda. Därför att det var väldigt det var starka känslor, det var bråttom, det rådde ju det här väldigt hetsiga stämningsläget också, att det, nu måste regeringen bestämma sig, nu kan vi inte vänta längre, det är risk för vrakplundring och så vidare. Den där pressen var ganska stor under hela hösten 94. Vi fick mycket kritik för att vi sölade, att vi borrade i fakta för mycket och så vidare. Sen efteråt när vi väl hade fattat beslutet så fanns det då de som sa att ja, men varför måste ni göra det här så kvickt? Kunde ni inte ha gjort lite bättre analyser? Kan du ge något exempel på något som borde ha gjorts annorlunda? Ja, jag själv kan ju... kommer ihåg uttalande, jag gjorde något uttalande om dykning och sånt där som var alldeles uppåt väggarna, som jag fick, att jag sa att det tog väldigt lång tid för att gå ner och dyka, vilket var helt fel. Jag menar, beroende på att det var så kaotiskt så sa man fel saker och det missförstods då och sådär, så att nog hände det att det blev fel i kommunikationen ibland. Du gjorde uttalanden som inte byggde på fakta. Det hände att jag vid ett tillfälle att jag sa en sak i direktsändning i Aktuellt, tror jag det var, som var alldeles uppåt väggarna. Och det beklagar jag att jag gjorde, men det var sånt som faktiskt kunde inträffa. Fanns det flera sådana uppgifter som visade sig vara felaktiga som låg till grund för ert beslut? Nej, det är viktigt att komma ihåg att så var det inte, utan... när vi väl kom fram till beslutet så hade vi gått igenom framlänges och baklänges vad som egentligen låg till grunden. Vad skulle de olika handlingsalternativen innebära för någonting? Så där kan jag med oerhört styrka och oerhört gott samvete säga att beslutsunderlaget var så bra som det kunde bli den 15 december. Varför beslöt regeringen att avbryta övertäckningen? Det hängde ihop med flera saker. Bland annat hade det då kommit fram uppgifter om att haverikommissionen skulle eventuellt komma med saker som gjorde att vi inte... att man skulle behöva titta, gå ner och titta eventuellt. Det var en sak. En annan sak var naturligtvis den väldigt gemensamma uppfattning som de anhöriga visade under våren. Deras påtryckningar. Och det var en sak. Och sen det tredje var ju också att det hade visat sig att man bland annat skulle gå till fransk domstol och sådana saker. Så det fanns en rad samverkande faktorer som gjorde att det var klokt, tyckte vi, att avvakta. Men det visste ni väl redan innan ni beslöt om övertäckning? Att de här argumenten fanns? Nej, det visste vi inte i december 1994. Det får man ju faktiskt komma ihåg, att det som var aktuellt i december 1994, det är att det var väldigt starka diskussioner då om skydd mot vrakplundring. Hur kan ni garantera gravfriden? Se till så att ingen ska komma upp med min svärmors vigselring och så vidare. Det var det stämningsläget som var i december 1994. Så regeringen svängde efter opinionsläget här då? Ja, att det kom nya fakta. Det tycker jag inte man behöver skämmas för, att man faktiskt tar hänsyn till att det kommer fram nya fakta. Men du hade ju en annan uppfattning här. Det verkade som Göran Persson och du inte riktigt hade samma åsikt. Det spelar ingen roll vem det var som hade olika åsikter. Vi delade uppfattning och delar fortfarande uppfattning att vi ska se till att... det råder största möjliga öppenhet och att vi, både vad gäller haverikommissionen och vad det gäller de eventuella rättsprocesser som kan bli följd av den, att de ska kunna få löpa i ordentlig ordning. Men det var en period där när ni drog åt olika håll?
Det går ju inte till så att man drar åt olika håll. Nej, man för ju resonemang om vilka möjligheter man har för att komma fram till det bästa beslutet. Och som sagt, det gjorde vi i en mycket bra diskussion. Inte bara naturligtvis jag och statsminister, utan det här är ju en angelägenhet för hela regeringen. Vi är oerhört angelägna om att det är regeringen och övriga politiska partier som ska vara samstämmiga om de här sakerna. Det var ju därför vi hade partiledaröverläggningar också. Det här är ingen fråga som man kan ha politisk käbbel eller politisk diskussion omkring på det sättet. Ska nu övertäckningen fullföljas? Ja, det är för tidigt att svara på det ännu. Vi har sagt, och det är viktigt att komma ihåg det, att vi har sagt att innan vi går vidare med övertäckningsarbetet så krävs ett aktivt regeringsbeslut. Och innan vi har fått haverikommissionens rapport och innan vi ser vad den kan leda fram till, så är det alldeles för tidigt att ta upp den diskussionen överhuvudtaget. Men det kan bli så att ni överhuvudtaget inte beslutar om att man ska övertäcka. Det viktiga är ju att vi ska värna gravfriden. Det, vi har en gemensam lagstiftning och den ska också kunna fullföljas. Att det är en grav, Estonia är en grav och ingen ska behöva känna sig orolig för att den gravfriden ska skändas. Så det kan bli så att om man klarar av det här med gravfriden så behöver man inte någon övertäckning? Ja, ingen vore ju lyckligare än jag om man kunde garantera att ingen gick ner och skändade graven. Att man absolut inte behövde vara orolig för någonting sånt. Det vore naturligtvis det lyckligaste. Världen är tyvärr kanske inte sån. Du var inne på att regeringen och oppositionen måste vara överens om detta. Vad spelar det för roll vad de anhöriga tycker? De anhöriga är också viktiga, självklart är det så. På landet. Skulle man inte kunna hävda att om en enda anhörig begärde att man skulle försöka få upp den person som de hade mist, så skulle man försöka? Nej, det där är ju, alltså efter en sån här stor katastrof så går det ju inte att tillfredsställa alla individuella önskemål. Det är ju det som ligger i katastrofens innebörd. Att det finns inga individuella lösningar, utan någon måste då tyvärr ta det här ansvaret. Och vi var ju väl medvetna att vad vi än hade gjort, vilket beslut vi än hade fattat i regeringen i december 94, så var det några som inte skulle vara nöjda med det. Och det var precis det som statsminister Ingvar Carlsson sa också i riksdagen. Men ett moralargument av typen, vi tar hand om våra döda, vi gör vad vi kan, vi anstränger oss allt vad vi förmår, som var Ingvar Carlssons och Carl Bildts spontana reaktion. Mm. Varför kan det inte gälla oavsett teknikaliteter, komplikationer av den typen? Jag har hemskt stor respekt för att man sa så. Men både Ingvar Carlsson och Carl Bildt har ju också sagt efteråt att med de kunskaper som de fick under hösten så hade de ändrat sig. Och det tycker jag också man ska ha respekt för att man kan göra det. Är den här typen av fartyg helt säkra att färdas med nu? Nej, jag tror att det är viktigt att säga att man aldrig kan få hundraprocentiga garantier för att varken fartyg eller flygplan är säkra. Det kan alltid hända katastrofer, det kan alltid hända olyckor. Så en liknande katastrof kan hända igen? Det viktiga är ju nu när vi arbetar, och det är ju det som vi är besjälade verkligen av både i departementet och i Sjöfartsverket, att förbättra sjösäkerheten, att minimera möjligheterna, minimera riskerna för den här typen av katastrofer eller andra katastrofer. Men man får inte vara så stursk som man säger att det här kan aldrig hända igen. Det vore förskräckligt om det gjorde det. Precis som att det vore förskräckligt om det hände en kärnkraftsolycka. Men det är väldigt farligt att säga att man kan garantera någonting sånt här. Tycker du att den svenska regeringen har gjort allt för att sånt här inte ska hända igen?
Ja, det har varit det allra, allra viktigaste nu i det framåtsyftande arbetet. Det är att mycket, mycket tufft jobba med sjösäkerheten för att förbättra sjösäkerheten. Man ska ju komma ihåg att det här är en internationell näring och det är ganska trögarbetat. Men vi har med vårt trägna arbete nått en hel del framgångar, det får jag lov att säga. Norrmännen till exempel, de har rätt snabbt byggt om sina bilfärger för att de ska bli säkrare. Varför tar det längre tid i Sverige? Därför att det som norrmännen har, det är betydligt mera nationell trafik. Vi har betydligt mera utav internationell trafik. Och även om vi ställer krav på våra fartyg som är de svenskflaggade, så är det lika viktigt för passagerarna i Östersjön till exempel att de polskbyggda fartygen eller polskflaggade fartygen och ja, ifrån de baltiska länderna och så vidare, att de har den här säkerheten. Så vi arbetar. Men vi skulle väl kunna börja med de svenska båtarna då och se till att de är säkra. Det arbetet pågår också, och de svenska redarna är ju redan inne i ombyggnadsarbetet, ska man komma ihåg. Men varför har det gått mycket snabbare för norrmännen? Vi kan väl göra vad vi vill med våra svenska båtar utan att säga att balterna och polackerna hinner inte lika fort. Ja, det är också en fråga om vad är det som är det viktigaste? Är det viktigaste att se till att vi ställer de här kraven på svenska fartyg så att de då förlorar i konkurrensen? Att vi bara får andra länders fartyg in på svenska hamnar? Då har vi ju inte nått någonting för sjösäkerheten i Östersjön, och det tycker jag det är det som man ska komma ihåg. Men de ekonomiska skälen ska då väga tyngre konkurrensskäl än säkerhetsskäl för människorna som åker på fartygen. Om du inte har några svenska fartyg kvar utan de är utkonkurrerade utav andra länders fartyg, då har du inte vunnit någonting i sjösäkerhet. Det är ju faktiskt det handlar om, att det är en internationell näring, och särskilt Östersjön har minst lika många fartyg från de andra länderna som går på svenska hamnar. Så det är bättre att ha lite farliga svenska båtar än fler ännu farligare baltiska och polska, är det slutsatsen? Nu är det ju inte så att de här fartygen som finns i Sverige eller som är svenskflaggade är farligast. Utan det finns andra, tror jag, som är under andra flaggor som har större problem. En sak som till exempel man gör nu, det är ju att man är mycket, mycket mer noggrann under, när det är dåligt väder, och går inte ut när det är dåligt väder. Men kan man säga att regeringen inte ställer så hårda krav på de svenska fartygen att de tvingas byggas om lika snabbt som till exempel de norska, därför att i så fall förlorar man i konkurrenskraft mot balter och polacker? Ja, det är viktigt för sjösäkerheten i Östersjön att vi har en gemensamma krav. Det är viktigt för passagerarna, det är viktigt för de lastbärare som skickar gods. Men om de svenska båtarna inte lever upp till de kraven, då ska de ändå få fortsätta i trafik på grund av att annars konkurreras de ut. De lever upp till de kraven, vill jag påstå, bättre än vad de gör i många andra länder. Men man ska komma ihåg att genom att vi har internationella överenskommelser så klarar vi en standard och en sjösäkerhet som totalt sett är betydligt högre än om vi bara skulle ha de svenskflaggade. Och det är det som är det viktiga. Man väljer metod här och det. Men antingen lever man väl upp till krav eller så lever man inte upp till krav. Man kan inte ungefär leva upp till krav. Antingen så är de sjösäkra eller så är de inte sjösäkra. Mm. Som jag sa tidigare, när det gäller sjösäkra fartyg så går ju sjösäkerhetsarbetet ut på att minimera riskerna. Vi ska komma ihåg att vi kan aldrig garantera att någonting flyter tyg som går på sjön, att det inte kan hända någonting med det. Tack så mycket, kommunikationsminister Ines Husman. Ekots lördagsintervju är tillbaka nästa lördag, samma tid, samma kanal.